Studentkåren tog min krokodil. Jag kommer. Och nu har det gått ett år. Nu vill jag ha tillbaka den. Hej Julia. Hej. Vi måste prata om sommarhälsningen. Mm, ja. Vad ska vi ha med oss där, tycker du? Oj, vi behöver ha med att vi hade 15 000 antagna studenter i år. Mm. Akademiska högtiden, rekord många doktorer och professorer. Mm. Vi kan nämna att Mark Levengood var här på HBTQ+-dagarna och att vi målade dina naglar. Mm. Och att du invigde studentbostäder. Mm. Mm. Okej, det ordnar sig. Jag tror att det blir bra. Mm. Ja. Tack så mycket. Tack. Hej. Vi hörs. Du, var är krokodilen? Jag önskar er en riktigt trevlig sommar. Nu saknas bara en glass. Och krokodilen!